Hallå mina vänner, allting är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra. Och idag ser vi här, det är Eda Kroto. Och vi har en bra vecka framför oss. Eller hoppas vi har en bra vecka. Det vi har i alla fall är en svettig vecka. Det kommer vara en svettig vecka. För det som har hänt är att vi har fått tillbaka en gammal fan-favorite. Okej, jag vet inte vad det är fan-favorite. Det är min favorit i alla fall. Det är en bil som jag har tagit jättelänge i spelet. Som är en Porsche Cayman Wasp Edition. Som är liksom en Cayman GT4. Så det är inte världens fetaste bil. Men den har wide body. Den har helt sjuk vinge på sig. Och det är en sån här platinum bil. Så att den går inte att få tag på. Enda sättet att få tag på den är i summiten. Och jag vet inte. Det var typ 1-2 år sedan. 1,5 år sedan de senast hade den i summiten. Och jag tror den var med när vi började spela. Men vi var alldeles för låga levelar för att kunna liksom så här klara och låsa upp den. Så att det är en bil vi aldrig har kunnat få. Funch idag alltså. Idag är den tillbaka i spelet. Och jag tror det kommer bli rätt svettigt alltså. Jag tror inte det är bara jag som vill ha den här bilen. Så att det kommer nog bli rätt så mycket vev om att lyckas få tag på den. Men jag är taggad. Jag är riktigt taggad. Det är en riktigt fet bil. Vi ska gå och kolla på den, provköra nu. Och sen ska vi checka in allt som finns i summiten. Och framförallt se om vi får det jobbigt eller bra den här veckan. Beroende på vad event vi har. Jag har inte kollat in allt som för event vi har i summiten den här veckan. Och det skulle kunna vara mardröm. Det skulle kunna vara mardröm ifall det är så här jobbiga grejer vi inte har bra fordon i eller är bra i. Alltså är det flygplansevent, är det liksom så här driftgrejer, ingen fara, då löser vi det. Det kan dock vara värre alltså. Så att förhoppningsvis inte. Ja, vi borde ha en platinumedalj. Där står det nu, kolla. Alltså den är så fet. Visst är det bara jag som tycker, eller visst, vänta. Visst är det inte bara jag som tycker det. Nej, jag gillar den. För det jag gillar med att det känns som en så här bil man då vill cruisa runt med. Fattar ni vad jag menar? Typ målaren silver hade jag nog gjort. Målaren silver och låta resten av gula detaljerna vara kvar. Då är man hemma alltså. Det är en fet bil. Det är en riktigt fet bil. Det är nog ingen bil man har köpt i verkligheten. För de kostar typ 1,2 mille. Och det tar bort hela som, typ key selling pointen med Cayman Porschen. Att den är lite billigare. För en sån här Cayman ligger på typ 600-700 000. Så att när de ligger och kostar så här 1,3. Då är det bara så här. Då tar man väl hellre bara en vanlig 911 liksom. Jag vet inte, väldigt skum bil, eller väldigt skum modell i verkligheten med Cayman GT4, men är riktigt monster alltså. Låt oss se, visst tar vi platinum. Jag gick in och checkade igår och någon som skickade DM på Insta bara, Morris, du ligger inte på platinum längre. Och jag bara, åh nej. Vi har full mailbox. Och det enda jag gjorde var att jag körde bara när, jag satt och rensade lite bildelar precis. Har vi rallycross high, alltså wow. Jag satt precis och rensade bildelar, jag skojar inte ens. Vad sjukt. Kan vi ta bara nu då? Jag gjorde ett jättebra jobb på att rensa. Jag satte snarare på ett bil eller på våra bilar som inte hade maxade. Men jag fick i alla fall lite igen. Bara, du ligger inte på platen längre. Så gick in och körde en escape. Som vi inte gjorde förra veckan. Som inte klarade jättebra förra veckan. Så. Hello? Okej. Okay. Jag får gå och rensa lite. Ge mig en sekund så ska vi ta och tömma mailboxen och checka summiten efter det. Nu kan vi. Alltså i framtiden behöver vi lägga till något sätt för att så här, snabbare scrappa parts. Vi har fått Legendary Parts Boosted. Okej, det där är bra. Så det är ett halvt Nitro Chemist Kit till Hypercar. Okej, vi har typ 150 stycken Nitro Chemist Kit till Hypercar. När vi är till halva i alla fall. Alltså Speed Vortex Smoke. Okej, let's go. Den ser ändå fet ut. Den ser lite ut som Sverigeröken fast med brunt och blått istället för gult och blått. Okej, det är nice. Lightfall. Första till 8 september är också bra. Det är den bil, eller? Nightfall Underglow. Ej, den är typ nice. Okej, så vi vet inte vilken nästa bil är. Det kommer vi få reda på nästa vecka. Men den här veckans är Cayman Edition Wasp. Och vi har... nej. Okej, vi har två stycken Escapes. Och sen så har vi en Aerobatics. All right. Och så har vi Rallycross. Rallycross och Street Race. Air Race. Okej. Mycket rally. Vi har bra rallydelar så vi ska kunna klara det. Men... Okej, det blir rallyvecka alltså. Peak Dance. Och kommer att rally på berg och grejer eller? Åh nej, det här kan bli knepigt alltså. Vi får se hur det här går. Elite Bundle, ni som inte köpt den, snälla köp den, så värt det. Vi har Red Peak och Molten Ice. Vad är Red Peak för något? Acura NSX, det är en bil man aldrig kör alltså. Vi köpte den men jag har typ inte kört den sedan dess. Jag gillar den gamla. Jag gillar gamla 90-talsversionen. 2017-versionen är den som släpptes nu. Den är inte lika nice alltså. Det är Red Rewind Tint i alla fall, för man köper den. Jag tror vi kanske skippar den. Kanske vi köper den nästa vecka. Eller så här, en video nästa vecka. Sen har vi M8 Competition med Molten Ice.
Okej, den här var ändå rätt fet. Den här gillade jag. Sky Molten Core Tire var ändå nice. Och sen Blinking Blue Underdog. Men den här köper vi. Den gör vi. Den här kommer vi säkert använda. Kanske inte själva bilen, men i alla fall delarna. Den var nice. Vi skippar Red Peak. Den känns inte riktigt värt det. Och så på Vanity så har vi... Ja, man hade bara kunnat köpa däcken. Okej, de är nya. De är helt splitt nya. Och sen så har vi de här. Neon Blue Tire. De gillar också för mig inte ha några. Och så Blue Lightning Smoke. Det var typ en av de första så här, typ rökarna vi köpte som är så här sjuk i huvudet. Jag kommer ihåg det. Det var nice att vi köpte den. Okej. Låt oss se. Hur mycket kommer vi gråta den här veckan? Alltså, för... Typ aerobatics klarar vi. 157 000 utan problem. Pikes Peak. Okej, det verkar som allting kommer vara här vid Pikes Peak, eller? Det verkar vara det som är temat för den här veckan. Bara så här offroad på ett berg, må dåligt. Alltså, för offroad-eventen i Crew 2. Jag älskar dem, men när man gör dem i summiten, då är det så här, du ska köra igenom en skog, lycka till. Man bara, men vänder för man krockar. De bara, då får starta om. Man bara, men racet är 7 minuter långt. De bara, exakt. Alltså, det är liksom ett träd och du gråter. Och när man åker igenom en skog, man träffar träd. Det är liksom, det är en grej man gör. Det tillhör. Så att, jag vet inte, det är lite knepigt. Det är lite knepigt. Bomma. Ja, vi bommade båda två. Det lät inte som det. Eller, det lät som det, men det kändes inte som det, menar jag. Den där klarade vi. Okej, får se. Vi har bommat 2 stycken gates. Hur mycket tappar man på det då? Det såg verkligen inte ut som vi bommade dem. Det såg jätte... Nej, kommer jag med ursäkta liksom. Ni fattar vad jag menar. Det såg inte så hemskt ut. 22 000 poäng. Ifall det är över 155 så är ingen fara alltså. 151. Okej, vi behöver köra om dem. Vi behöver fixa de perfekta. Okej, får se ifall det här blir mycket mer poäng. Nu tog jag alla perfekt och sen så fullt ut det på slutet. Jag vet inte, 23 000 poäng. Jag kommer inte ihåg vad det innan. Vi hade 151 000 vi fick i alla fall. Så låt oss se ifall alla gates är perfekta. 679 poäng. Gött! Det här var ju ovärt. Okej, men hur ligger vi till då? Brukar inte få så 150... Ja, vi ligger i 100 värden alltså. Okej, så att 155 000 kanske inte är... Kan man säga topp eller? Det kanske inte är... 152 000 är topp. Ah, okej, men då är det nog lugnt. För ibland så brukar det vara 157 000 på de där. Så jag tänkte att vi hade gjort dåligt. Nej, tydligen inte. Okej, vi har Yellowstone. Race på 2 minuter. Allt är rally alltså. Vad har folk använt? Ford Raptor Enforcer Unit har alla kört. Varför då? Ska vi göra det också eller? Ifall du kör rally så kör vi Ford Raptor. Och sen så Discipline Rally. Okej, så att det är polisversionen den här. Nej, det är Rebel. Vart är Raptor? Raptor. Vet inte varför. Är polisversionen snabbare eller? Kan det vara det här i Raptorn? Smockar på våra bästa delar på den då. Okej, låt oss se. Alltså, rally-eventen brukar vara okej, men återigen samma sak här. Åh, nej. Åh, nej. Jag tror det kommer bli en jobbig vecka. Jag tror det kommer bli en jobbig vecka, alltså. För vi... Det är just det här jag snackar om. Det är... Oh my god! Nej, vi tar tag i den där lite senare. Det här kommer bli en jobbig vecka, alltså. Men samtidigt... De jobbiga veckorna är de lätta veckorna. För att om vi tycker det är jobbigt direkt. Fatta hur många andra som också kommer till. Vi kör ett street race event. Vi kör här. US Speed Tour. Okej, det är specialeventet. Mitsubishi Lancers för folk. För kolla grejen. Ifall vi tycker det är jobbigt. Fatta hur många andra som kommer tycka det är jobbigt. Och fatta hur många som inte kommer orka kämpa sig igenom den här jobbigheten. Eller fattar du menar? De kommer inte orka liksom så här grinda igenom att krocka in i träd 35 000 gånger. Men om du lyckas orka grinda och träffa in i träd 35 000 ett gånger så kommer du vinna. Hänger med? Det är bara så att det är så lite extra som krävs. Så att på det sättet kanske det är en fördel att det är lite jobbigt. Nu kör vi Pikes Peak Colorado och vi kör nytt event. Det här är ett splitternytt event alltså. Det här är nya Speed Tour Special eventet för veckan. Jag undrar vad... Vi måste kolla in vanliga US Speed Tour eventet också. Hallå, hur långt är det kvar av säsongen förresten? Av Speed Tour säsongen? Det är bara 2 veckor typ va? 2-3 veckor. Eller hur? Jag tror vi är på... Är vi på 6:e nu eller? Avsnitt 6, jag tror det. Jag vet inte, vi kan kolla sen hur många som finns. För vi är, jag tror vi är level 39, 38, 40. Någonstans på Motorpass. Så att vi snart har vi level 50 bilen. Det hade varit riktigt kul att låsa upp den. Jag ska inte säga att den fetaste 50 bilen har haft än så länge. Men den verkar inte dum alltså. Den verkar absolut inte dum. Och sen också kul, alltså jag tycker... Helt ärligt talat, när de släpper nytt Motorpass i Crew 2, jag tycker det är askul. Sen när man får se alla nya bilar, man får se nya trailer för nya så här, säsongen. Vi får se, antar att de kommer köra vidare på deras Motorflix-tema. Lite deppig över det, alltså jag vet inte om jag gillar... Jag vet inte, alltså jag är inte deppig över det, men jag är inte jättefan av Motorflix.
Jag sitter mer om det för någon bara såhär, ah, vi släpper en ny uppdatering nu. Typ så här, nu kan du köpa fler hus. Och så här, nu kan du typ köra lite ner race. Det hade varit mer nice än så här. Här är veckans inspelningstema. Alltså den viben. Eller fattar du vad jag menar? Jag vet inte. Jag är inte jätte fan av det. Det är nice. Men jag hade hellre bara velat ha en så här traditionell uppdatering. Hallå, jag såg en grej förresten. Har du sett hur spoilern sitter på den här bilen eller? Åh nej, varför gör du det för? Det är säkert någon superteknisk aerodynamic anledning. Såg bara fult ut och det såg bara riktigt fult ut på tvärlek. Alla racet var rätt nice ändå. Jag har startat om det några gånger. Men det har gått rätt bra på den här runden tror jag. Jag har ärligt talat råkat köra ner för kanten alltså. Jag har bara hoppat, kört, allt varit bra. Och sen så bara sladdat lite för mycket och ner för ett berg liksom. Vilket har varit typ rätt nice. Det har varit ett kul liksom. Det har varit ett kul event. Just med att det är, jag tror det är bra poäng alltså. 124 000, 3 sekunder snabbare kan få ut extra 3 000. 200 just nu. Nej men alltså det är just att eftersom så här, man åker upp för ett berg. Jag vet inte, i början var jag bara så här, hoppas inte rallytema typ. Men nu när det verkligen är 195% rallytema. Alltså det är lite kul ändå. Jag vet inte, det är rätt nice. För air race också, det är lite halvkeff. Det är så lättkört liksom, man bara gasar rakt fram. Defender Works V8. Det är Land Rover eller? Är det... Ska vi kolla, jag vet inte vilken disciplin det är. Country, Uck. Ta Uck och sen så kollar vi så här då. Leta efter en stor Land Rover. Är den här? Ja, det är det. V8, okej, så behöver vi smaka på bra delar på den. Åh, vad ful den är. Hur har vi moddat den? Vem är det som... Är det vi som har gjort det? Jag skäms alltså, jag skäms. Okej, vart är den? Kan vi kan inte selecta den, sätta en favorite sådär då. Okej, gud, jag behöver smaka över delar på den. Måste kolla också, kan vi bara snabbt pimpa om den eller något? Finns det någon bättre livery än den vi... Ja, vi har topp 100 livery. Den här är svart. Ja, oh, perfekt. Alltså, allt annat är bättre än... Okej, jag kanske inte... Den där var typ rätt nice om man ska köra det temat. Bara allting förutom det... Jag vet inte vad vi fortfarande har. Alltså, Det ser bara inte bra ut. Jag undrar hur många som har den här bilen dock. Stage 6. Ej, kolla, nu kör vi nya eventet. Där är Pikes Peak, det nya eventet. Men vi kör med en rally Land Rover till St. Louis. Okej. Det är nya USB Tour. 1. Go. Okej. Vårt objektiv är... Ej, let's go! Va? Det här är asnice! Okej, toppfart redan. Åh, nej. Åh, vi har kunnat ta det här mycket bättre. Men det är så tight. Nej, det här är ju askul! Okej, jag tycker om det här veckans tema. Alltså bara så här, gasa ner för berg, köra rally. Jo, det här är kul tema. Det här är nice. Jag var lite skeptisk i början, men nu är jag såld alltså. Jag behöver bara förbereda mig mentalt för att krocka in i mycket träd alltså. Nej, det här måste ju vara ett av de bästa eventen de släppt. Alltså nya speed tour, det här, köra ner för... Alltså jag gillade de typ första, så här, köra Formel 1 över kartan. Det var riktigt kul, så här, touring car. Men det här, bara gasa ner för berg med en stor Land Rover liksom. Det här är ju nice. Fattar att köra den här med motorcykel. Det måste ju ändå gå för att det är bara rally raid. Det borde gå alltså. Det borde lätt gå. Ej, vad kul. Vi måste göra det alltså. Hallå, jag hoppas ni har haft en bra dag förresten. Hoppas ni var bra. Jag är lite deppig alltså. Jag är glad, men jag är typ lite deppig. Jag vet inte vad som hände, men det känns som sommaren är över. Alltså så här, det är augusti. Och bara så här, på typ 4 dagar känns det som hela sommaren tog slut. Alltså så fort vi gick över till augusti så bara känns det som så här, allt bara tog slut. Och vi har haft dåligt väder, jag har typ inte varit och badat på 1-2 veckor. Typ såhär ser folk runt i jackor och jag bara, det är augusti, vad har hänt? Jag bara, nej, alltså på riktigt, jag vet inte, är det bara jag som märkt av det eller? Har det blivit höst på riktigt redan nu? Det känns som det, och jag ska kolla, jag älskar hösten. Det finns ingen som älskar hösten så mycket som mig. Men jag är inte redo för den. Jag vill typ såhär ut och bada. Jag vill liksom såhär ligga och sola. Jag vill bara tanka D-vitamin. Ni vet den grejen. Jag är inte riktigt redo att ta på mig höstjackan än och långbyxor alltså. Det känns för tidigt. Det är bara augusti. Men samtidigt, jag kollade väderappen och det är bara såhär 80% regn hela veckan. Hela nästa vecka. Hela tiden. Det finns inget hopp liksom, känns det som. Och man bara, snälla, jag vill bara ha lite sol. Men jag vet att i mitt huvud så är det fortfarande sommar till slutet på augusti. När det går över, alltså september är inte sommar, alltså september är höst. Men typ slutet på augusti är fortfarande så här sommarmånad liksom. Alltså augusti för mig är verkligen sommar. Juli är hög sommar, typ man ser folk runt i foppatofflor och
inte jobba på 4 veckor liksom. Men augusti är fortfarande så här riktig sommar för mig. Så att, jag vet inte, jag hoppas verkligen att vi får lite bättre väder. Jag behöver ut och bada mer. Jag kan inte bada sista gången i år liksom. Nu är klart man kan ju bada även fast det inte är 30 grader och sol. Men jag vill ha den här ligga på stranden, dricka vatten, käka vattenmelon känslan liksom. Den lever jag för. Det är, så här, sånt, det är sånt man minns sen i höst när det är grått och kallt liksom. Jag laddade upp någon sån bild på min Instagram. L22pixfer som inte följer med. På, jag var ute och käkade, hade så här mat med mig, låg på stranden. Hade så här handduk, boostat flaska. Det var bara nice vibe. Det var riktigt, riktigt nice vibe alltså. Så här, så att det är den jag vill ha tillbaks. Jag vill ha mer såna dagar. Jag är inte redo att bara så här haft den sista såna dagen. Men jag är fett redo för hösten. Alltså åka runt i bilen, dricka kaffe. Ta så här promenader på Djurgården med så här chai latte. Plocka svamp. Uff. Där är mysigt, det där är mysigt. Det enda jag inte är redo för är november. Ni vet när man vaknar upp på morgonen, klockan är 7, det är helt kolsvart. Man bara, ja, nu är klockan 9, fortfarande kolsvart. Sen är klockan 3, kolsvart igen. Man bara, har det ens varit ljus idag? Alltså den viben är jobbig. Men i november så har vi också alla spel som släpps. Vi har nya Forza som släpps och jag vet inte så vi behöver ha någonting mer förutom det. Kommer vi bara sitta och lera Forza hela tiden liksom. Så att då kommer i alla fall det vara bra tröst för att vara helt ärlig. Så jag ser mycket fram emot det. Okej, 95%. Jag tror ändå har gjort ett bra varv. Det enda vi har tabbat oss på var i början där vi krockade lite hårt i kanten. Men jag tror jag är rätt bra. Under 4 minuter vi inne på. Vi körde verkligen rakt igenom. Vi körde från en stad till en annan. Från en berg längst ner till en stad. Vad är det? St. Louis körde vi till. 126 000. Det där var ett jättenice event. Det där är nog på riktigt mitt favoritevent av alla Speed Tour-eventen jag fått. Det där var skitkul alltså. Mer sånt där. Bara så här random. Bara ner för ett berg. Lycka till. Den viben. Den gillar man alltså. Okej, så att vi har lite escape kvar. Vi har Air Race kommer inte vara några problem. Den kommer vi kunna ta lätt. Och sen har vi Rally med Lance. Jag tror vi ska kunna plocka en platen på den här. För grejen är, det är inte jättemånga som har bra bildelar till alltså rally, cross och rally. Alltså det är ingenting som så här. Man sitter och grindar street race delar, ni vet. Kom igen musen, vakna. Kom igen, hello. Hello, Dr. Mushin. Hello. Så, nej. Nej, den är fortfarande död alltså. Okej, okay, är den igång nu? Hey, let's go! 20 sekunder senare! Jag tror jag behöver gå och köpa en ny datamus alltså. Jag har en trådlös nu. Det tar en timme att väcka den och det förstör allt alltså. Och den är för kort batteritid. Den är inte riktigt helt 100. Annars är det nice. Men batteritiden och allt är för dåligt alltså. Och seg på vakna. Men jag tror inte jättemånga har delat till rallycross. Åh, rallycross. Jag tror man snarare har delat till street race och sånt. Och det här är en street race bil, den här Cayman. Åh, vad bra något där. Åh, den är så snygg alltså. Den är så äckligt snygg. Uff. Nej, den är sjuk. Grejen är, jag hade, i verkligheten hade jag gillat den här jättemycket. Om den var typ så här 200 000 dyrare än typ så här basmodellen. Eller inte basmodellen, men typ så här Cayman GTS. Men just att den är liksom, den är så överdrivet dyr gentemot vanliga Cayman. Så, eller 718. Så förstör allt alltså. Men aha, de här är feta. Det här är banbil deluxe. Alltså att köra ut på banan med sån här. Åh, det måste vara så kul. Åh, vilket monster. Vad snygg det är inuti också. Jag älskar Porsche när de har sina sån här. De har inga dörrhandtag. De har bara en liten flärp där på sidan. Det där är riktigt snyggt. Och sen rattarna på Porsche är jättesnygga. Och sen instrumentpanelen är. Den, ja, men jo. Jag tycker att hastighetsmätaren och sånt är rätt schysst. Jag gillar att varvmätaren är den största på skärmen. Eller på framför den. Det gillar jag. Det är en snygg bil. Det här är en bil jag jättegärna vill ha. Jag vill cruisa runt den här. Jag vill köra street race med den. Fattar ni menar? Jag vill ha den i vårt garage alltså. Vi ska se till att låsa upp den. Vi har en vecka på oss. Vi behöver köta mycket rally. Och se till att få och plocka hem den här mina vänner. Det är ett måste för oss alltså. Tills nästa avsnitt. Tack så jättemycket för att ni kollat. Det har varit fett kul att lira lite Dakoto idag. Och vi ses snart igen. Vi syns på söndag eller måndag med till avsnitt alltså. Där vi ser till att plocka en platinum. Och kanske jag eller 50. Det har varit riktigt kul. Tills nästa och ta hand om er. Syns och hörs. Tja då.